Nu följer Sandlundens utfärd med MS Kristina till Köpmanholmen som var den 25 juli. Thank you.
Sjön. Och vi reser tryggt och lugnt med MS Kristina. Vi funderar än på det här resrutten. Han ska ringa till Mäschar och fråga hur de tycker att det ser ut. Och nu ser ni. Nu ser ni stora båtar här vid Arnholmen. Elvis Nellman har föreslagit en sång som ska sjungas på resan, Sions sånger, och det är sången 166. Vad heter skeppet? Vart ska vi resa eller vad är det? Vad heter skeppet börjar det? 166. Det här skeppet heter Kristina, men det här syftar på ett annat skepp. Och så har vi klockafrun med, så vi får jag ska ge över åt henne och så får hon ta tonat och så bör sångar jag. Thank you.
delen av berget till vänster så heter Silvermoras morgongåva. Säg det på nytt, det var så grann i namn. Silvermoras morgongåva. Och det är ju villor till dinan på landet som är ganska så stor. Hästbärne Strömbergs villor har ju en son utav Lars, men han flyttade ju till stan rejt. Då han har harvus i, så de flyttade till stan till Skutnäs. Och han har mycket, då är det potatis och morötter och all slags blomkålar han har sålt i dinan. Och nu kommer vi fram, så nu ser vi rönser igenom till vänster. Smakar bra med kaffe nu. Ja. Nej, men jag hade ju menat att vi skulle börja upp kaffe lite innan det. Så det är på sösta del, på en riktig råd.